Du skulle sett mig innan, jag krängde, jag tror jag drog 10 eller 11 våfflor alltså. Va? Det är ju bara jättemånga insåg jag. Först tänkte jag, okej, det var ett par, så bara vänta, hur många äter jag då? 10 stycken, kan du tänka dig hur mycket kalorier är det i 10 stycken våfflor? Vad hade du på? Vill du verkligen veta? Det är det jag säger, du vet såhär, turkisk yoghurt och banan. Ja, just det. Ja, ingen chans. Ingen chans. Jordgubbssylt och grädde liksom. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Så vi lämnar där. Vi kommer säkert komma tillbaka igen. Det är bra som en referens mot allt det här bra som allt det här hälsosamma som du pratar om, ska man slänga in några så här anekdoter då och då liksom, för att jämna ut samtalet. Ja, jag förstår. Ska komma på så här neutral nivå liksom. Ja, men jag tänker de som lyssnar, de får känna att liksom bara fan vilken jävla hälsofreak. De har balansen där. De bara fan vad grym hon är. Så bara han i helvete. Hur fan lever han fortfarande? Får gå fram och ta pulsen på det snart. Kommer gå så här från PVO. Nej, jag är lugn. Det där PVO motverkar bara matkoman. Det är det som gör att jag håller en bra nivå. Det är så folk gör med droger. Ja. Vet. De tar en drog för att bli jättehypade. Och sen för att de inte ska bli för hypade så balanserar de med en annan drog som lugnar ner dem. Så de har så här... Rena så här, kemilektionen. Kemilektionen. Ja. Det är så jag gör. Lite lindrare grejer då, ska jag ändå tillägga. Visst, socker är ju ändå. Ja, det är det. Verkligen. Mm. Tror du att den hade blivit... låtsas nu bara leka med tanken. Ja. Om socker hade kommit idag. Ja. Tror du att det skulle klassats som en drog då? Eller tror du att man skulle liksom konsumera på samma sätt som man gör idag? Eller skulle man vara mer liksom restriktiv med det? Nej, jag tror att ifall om det hade kommit idag så hade det absolut klassats som en drog på något sätt. Mm. Eller åtminstone...